235 har jag. Jag tycker det känns... Ja, 311. Välkomna till Norrbotten, norr om polcirkeln och till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Vi står här på en myr och ska jaga toppfågel, det vill säga orre och tjäder, tupp. Vi är här uppe med Niklas som är en gammal kollega till mig och hans kompis Fredrik som jag har jagat med några gånger förut. Jag är ju nybörjare när det kommer till toppfågeljakt. Men det här är två proffs, även om aldrig skulle erkänna det själva framför kameran. Men vi ska jaga tillsammans med dem och förhoppningsvis få lära oss både ett och annat. Lufttrycket är 948, det vill säga det är ganska mycket lägre än vad vi har skjutit in på hemma. Vi hörs sen, hörru. Bra, hej. Det vill säga att trycket på kulan är lägre så att du får en flackare kulbana. Luften trycker inte ner på samma sätt. Vilket man ska tänka på om det blir lite håll. Vad sa du? Hur många sekunder var det? När du 7 i byarna. 7 och sen så ja, okay. 2-3 nu. Ja, just det. Vi ska fortsätta rätt fram i myren här. Vi har en lite mer tätare myrtallskog längre fram. Och där kan man hitta dem faktiskt. Ja. Skjuter någon där sedan tidigare. Så vi avancerar sakta framåt och så ska vi spana av det stråket. Så ska vi vinkla ner och följa myrkanterna och runda ett litet skogsparti här. Ja. Får vi se. Ja, Niklas, vad ska man titta efter så när man spanar efter? Idag när vi spanar så är det så att vi har ju ingen upplägg, det vill säga snö uppe i träden. Så att nu gäller det att använda kikan kanske mer frekvent än om vi hade haft mycket snö eller frost uppe i träden. Just det. Så att För då ser man fågeln lättare. Exakt, i och med att du har en svart fågel, det är tuppar vi jagar, orre och tjäder. Och de är svarta, så att de ger en väldigt stark kontrast när det är snö uppe i träden eller frost. Men det har vi inte nu, så att nu måste vi jobba mycket med kikaren. Och just i det här specifika området så vet vi att det är inte ovanligt att de sitter lågt och de kan sitta i de här väldigt små myrtallarna som är här ute. Och det är tall de helst sitter. Ja, det är tallbar som de nu ska ta och käka här under dagen. Ser du stanna ofta, för det finns många träd att titta på? Det är jättemycket. Och framförallt om man tror att man har spanat av en yta och så rör man sig framåt kanske några 100 meter. Då kan det vara värt att spana igen, därför att då har man en annan vinkel och helt plötsligt så ser man den där lilla avvikelsen som då indikerar på att ja, där sitter faktiskt en tupp. Så att kikaren är ju lite grann av det hemliga vapnet i den här jaktformen. Det är toppjaktens bästa vän, en bra kikare. Man förstår ju alltså att alla grenar, alla luckor, allting, det är ju mycket tillfällighet om de inte sitter i toppen.
Nej, Så exakt. det är ju mycket tillfällighet att man hittar det. Och så, som jag sa, mest troligt så sitter de brukar sitta ganska lågt i de här skogarna. Och vi har ingen upplägg, så det blir tufft att hitta dem. Men om inte annat så kanske vi stöter dem istället. Så som vi bommar. Och då har vi en chans. De flyger ju då. Då har vi en flygriktning. Och det är inte allt för sällan de slår inom ett rimligt avstånd. Oftast ganska högt. Så jag tänker att vi tar det jäkligt lugnt nu. Så åker vi ner mot det här stället där vi har haft mycket indikationer på tupp. Får vi se. Det kan mycket väl vara tomt här idag. Det är ju inte ovanligt. Men man måste ju prova. Japp. Hårt betade tallar där. De små, just det. Ja, med tofsar ute. Ja. Här har du ju spillningen efter tjäder. Det här är gammalt, så det har ju hunnit frysa ihop. Men vi är ju på rätt ställe. Det är här de är. Som är lurigt, det är när vi kommer på vissa partier längre in. Där är det ganska mycket gran, väldigt grandominerat. Och så finns det partier, alltså myrar där det finns ingen tall utan det är bara en myr och så blir det granskog. Ja. Och de där områden, de är väl förstås meningslösa att åka i. Eller det är väl inte, men i stort sett i alla fall. Men så fort du börjar ha liksom typ granskog, men så är det en enstaka tall här och där, då är det liksom giftigt, va. Och det röriga är ju att de kan sitta, och inte ovanligt att de sitter i en tall som är liksom insprängd lite grann så här. Ja. Det är så lätt att glömma bort det. Vi fortsätter väl sakta maka. Vi har ju egentligen allting framför oss med eftermiddagen. Ja. Som är oftast mycket mer givande. Över här. Nu, som vanligt när man har lunchat så då kommer det fram fågel. Så vi hann inte åka med en 100 meter så lyfter det en tjädertupp här på 150 meter. Och den flög snett ut höger här så vi håller på att kartreka lite hur vi ska lägga upp. Det är öppen myr här bakanför. Ja. Så den sitter ju där någonstans. Då ska vi bara... Och då är då frågan, ska man åka... För den här myren sitter ihop med den myren. Ska man runda eller ska vi slå genom skogen? Det har jag inget svar på egentligen. Men alltså jag vill ju ha dem här någonstans. Ja. I den här sektorn. Jag tycker det låter bra. Sen är det så att de kan ju vinkla. De kan ju göra en krok. Det är inte helt ovanligt. Och då är frågan hur man ska åka här. Det går ju ett instick här. Vi kollar väl där och sen kollar vi in. Och så ska jag egentligen kolla det där insticket där. Ja. En tupp som har gått runt.
betat på tallarna sen. Så vi är onekligen i ett område som är rätt. Någon är ju här. Nu är dag 2 och igår var en dag som det ofta är. Mycket skidande. Vi såg en tjäder under eftermiddagen och sen i blå timmen som det kallas där ofta det mesta händer. Då såg vi 3 stycken. Var fan satte den sig? Ja. Ordentligt betat uppe på den höjden. Ja, det är det. Men de satt på backen igår och vi stötte dem och fick aldrig riktigt tag i dem. Eller någon läge på dem. Så att nya tag idag. Som ni ser är det fantastiskt väder. Lite kallare. Vi har sett en hel del orre sitta uppe på vägen hit. Så att vi har lite förhoppningar att de sitter i topp idag. Vi jagar nu. Ja. Det är gamla herrar. Ja. De här är som regel ganska så varsk. Så att det är inte de här korkjärna, hönsjärnorna som vi hade för några år sedan. Så det gäller liksom att ha dem sträckt hals som de hade igår. Mm. Då gäller det gäller att komma till skott. Ja. Det är ju bara sakta avancera och jobba med kikaren. Vi har liksom inte... Fan, de sitter på backen alltså. Idag har vi stött 2 tjädrar. En kanske har suttit i ett träd, men en satt på backen och lyfte. Så de verkar sitta och äta på marken, vilket gör det väldigt svårt att upptäcka dem. Men vi har bästa delen av dagen kvar. Så vi har inte gett upp än, även om det känns lite motigt just nu. Det är platt, men motigt.
Slå då! Han slår. Kom igen, slå då. Slå. Genom där. Fan, varskar med. Det är klart, det är inte mer än 250 meter dit. Vet du. Den drog. Kan man säga. Du, han drog. Jävlar till Gällivare. Då är det morgon och vi är på väg ut. Jag tänkte snabbt bara skulle prata lite om vad vi har för ammunition. Och jag skjuter med 6,5-55. Varför väljer man då den kalibern? Det är väl framförallt för att den har bra ballistiska egenskaper, 6,5, de kulorna. Den är lång och smal, vilket gör att den flyger bra i luften. Idag ska vi jaga med Norma Diamondline Fält som har en väldigt hög BC, ballistisk koefficient, över 0,53 tror jag den ligger. Och det gör att den på längre håll är mindre känslig för vind och så vidare. Det vill säga att man, om man tar exakt koll på avståndet så får man lite hjälp av en sån här kula. Som sagt 6,5 och en Stalon Victor på, som är en väldigt liten och smidig ljuddämpare som för att slippa med sig hörselskydd och så vidare ut på fjället så en väldigt liten vikt och tar upp smällen bra just för 6,5. Har tejpat den och då är ett tips att sätta några varv med en tunn papperstejp här så att när man har skjutit kan man riva bort en ny remsa och fästa över, för det kan vara väldigt svårt att få tejpen att fästa på metallen annars. När vi kommer till optiken så har jag valt Swarovski Z8i med ballistisk ton på. Och det är nästan en nödvändighet skulle jag säga att man har möjligheten att justera för avståndet. Jag har gjort en liten lathund som jag har tejpat här som är ett komplement till, man kan ju ha det inprogrammerat i kikaren, men ibland kan det vara snabbt, man kanske får hjälp att mäta avstånd av någon annan eller att det är kallt så att utrustningen inte riktigt svarar som man vill. Då är det här ett bra tips att välja, eller att ha. Nu sticker vi ut och jagar. Då är det dag 3 här på toppfågeljakten och vi har gjort några radikala förändringar. Vi har 1 bytt område och 2 bytt ut Niklas till Fredrik. Nej, men vi har bytt område. Vi har haft kontakt med 7 gånger med tupp de 2 senaste dagarna. Men de har suttit på backen och verkar springa runt och har varit svåra att komma åt. Så att nu byter vi område och hoppas på att det finns några tuppar och att de beter sig lite annorlunda. Så att ny dag, nya möjligheter. Ja, det finns lite fler tallar att välja på. Ja, alltså det är ju svåra förhållanden det här. Om vi inte har någon upplägg och plus att det är lite skare och fågeln har tendens att gå på backen istället för att sitta uppe i träden, så jag tror lite grann name of the game är att skidra och få det att stöta upp det här och få det röra på sig. Och sen i blå timmen att vara i rätt område då vi har betningar. Och ja, exakt. Där har vi taktiken. Precis. Sen hinner det ändra sig 17 gånger idag också. Jättebetade toppar. Tallarna där uppe på åsen.
Ja, här har vi ju supertydliga spår av att här har de ju verkligen suttit. Det är hur mycket spillning som helst och barr som ligger ovanpå snön här efter att tinat här har haft det. Så att de här finns ju tupp i området någonstans garanterat. Ska vi bara hitta den. Den har egentligen gått tom i 2 dagar. 2 dagar har vi gått tom. Jag tror vi gjorde första dagen 18 kilometer utan ett liv. Ja. Så nästa dag säkert 10 kilometer. Ja. Så sista 30 minuterna i det här blå ljuset som är så där värdefullt. Ja, då sitter de ju bara där. Ja. Vi hittar igen 2 tuppar här framme. Ja. Då hittar jag igen 2 tuppar här framme. Fick du den? Ja. Grattis! Så jävla grann. Det är som någon har bara stoppat dit dem sådär. Men det är det som är charmen. Ja, men vi börjar ju som misströstade och fundera på kommande säsonger. Och Nästa års plan. ja, men precis. Och så helt plötsligt så händer sånt där och då blir det ju som att allting man har gjort hittills som man har åkt skidor och allting det som helt plötsligt känns det så mycket lättare. Det är som man kan skida och frysa också. Och så ser man en fågel, då bara adrenalin och så blir man varm i hela kroppen och bara så här, det är mäktigt hur det kan. Ja. Det är viktigt att lätta på klädseln i tid. Även om det känns jobbigt att ta av sig ryggsäck och allting. Men när man väl har börjat svettas och bli blöt, då är det inte så roligt sen, för sen blir man kall. Så att det är lätt att vara lat och inte klä av sig, men nu har vi klätt av oss i tid. Förhoppningsvis inte behöver bli svettiga. Nu ska vi ha den där tjädern. ...235 har jag. Jag tycker det känns... Ja, 311. Ja, vänta. Nej. Ja, vänta. Det är för långt. 230. Vad sa du? 230. Ja. Nej, fan. Ja. Fuck, den stack. Det får... Jag hade en på 230.
Ja, men det var ett träd framför och det var 230. Men den satt bakom. Nej, jag såg den lyfte från den. Jag satt och tittade på den. Ja, då såg jag fel. Vad tog jag vägen? Där är det. Det är en björk i bakgrunden. Ja. Ja, det är ju bara mata tillbaka så här eller? Ja, vet du att... Sen, det är nog att försöka hitta någonstans här bara 30 meter fram och skjuta tror jag. Just det. Var har vi den då? Okej. Är det lägre? Om du ser, mitt i viken. Ja. Så till höger så har du spets på vänster sida. Där. En annan. Okej, där nu ser jag. Hitta en lucka. Ja, precis. Jag stannar här som man gör med. Den är mitt mellan träden där. Men jag måste fram. Typ till den för att hitta en lucka i grenverket. Ja. Jesus. Det här är ju hela tjusningen med toppfågeljakten. Förutom att man får vara ute med goda vänner och skida i fantastisk miljö, är att när hoppet i stort sett är ute så vänder det. Och nu, jag vet inte om jag skottrensade med första, för det var ett väldigt litet hål jag hittade i grenverket här. Men det blev en tupp. 200 meter. Ja, jag höll andan hela tiden. Det är därför du är lite blek. Alldeles blå i ansiktet. Ja, det är så hemskt att titta på. Och när de sköt första så sträckte den bara på och så bara nej. Nej. Jag tror jag kan ha skjutit det i grej, för det var oklart. Jag kunde, så ni ser här, det är ju väldigt snårigt. Den satt i toppen här framme. Och ja, försöka hitta och se det här dåliga ljuset, om det är rent skottfält eller. Jag tyckte jag zoomade in och ut. Nu har vi mätt med elrangen och då har ju det avståndet och kan ladda upp mot Swarovskis app. Så om man irrar runt den och försvunnit ner i snön, då kan vi se ganska på metern när var den ska ligga någonstans. Var vi sköt ifrån och var den ska ligga någonstans.
Så att 198 meter ditåt. Här har vi tuppen. Och se Fredrik, vad är det för ålder på den här? Det är ju en ung tupp i alla fall. Ja. Den är 1 eller 2 år kanske, men troligtvis 1 år ska jag väl tippa. När de blir riktigt gamla så de blir så grövre, om man ser bredden, alltså på basen på näbben också. Ja. Jag tänkte, det här med kulfång har vi inte nämnt. Vi sörlänningar, vi pratar ju alltid kulfång, att man ska skjuta i någonting där man ser att kulan stannar. Men det är ju svårt på de här fåglarna som sitter i toppen. Hur resonerar man? Ja, alltså det är som du säger, man har ju inte ett direkt kulfång, utan vi skjuter ju ofta silhuettskytte som det är i det här läget. Ja. Men det vi har är att just nu så närmsta byn är ju 4 kilometer i den där riktningen och vi skjuter åt det här hållet. Just det. Så att man måste ju fortfarande ha koll på riktningar och hur man skjuter. Och just det. Sen finns det ju ett erfarenhetsvärde under alla år här också, att det är ju så otroliga ytor. Ja. Och ska man då beräkna risker på det är ju... Precis. Nej, det går knappt. Nej. Ja. Ska vi packa ner den här och så ska vi skida tillbaka då? Ja. Ja. Ja, Niklas, hur ska vi sammanfatta det här då? Jag tycker hela jaktsvängen är ju väldigt bra sammanfattat med tanke på att allting händer i sista sekund. Exakt. Så att håll ut och ha verkligen liksom tålamodet, invänta det sista ljuset, för då händer det grejer, som regel. Det är inte ovanligt i alla fall. Nej. En väldigt bra regel är ju också att man så att säga har som rutin att varje morgon, eller åtminstone på kvällen efter en jakt, då, gå igenom bindningar, gå igenom stavar och så vidare. För att, vi har haft några haverier här ute i skogen. Det är inte ovanligt. Utan, så att man verkligen har koll på de här grejerna. Så att byt ut i tid så man slipper stå där. För det är besvärligt om man är långt ifrån närmsta farbara väg. Och så är man med en trasig skida eller en trasig bindning. Magiska fåglar här. Ja, det är fantastiskt. Alltså, det här gör vi om nästa år. Ja. Definitivt. Och nu ska vi bara brösta ur den här och sen till flyget.